gest på första plattan. Ja, det var hon fan med. Bakåtsträdare. Ja, jag är så jävla trött på er. Into the groove. Ja, nej. Nej. Det var riktigt bra. Trött. Utnyttjade skivbolaget. Bara ge mig pengar. Ge mig säljning. Men vad fan. Ge mig pengar. Just det. När det verkligen spår ur. Vogue. Ja. Då tar hon upp många viktiga ämnen här. Nej. Det var där. Dans. Dans. Hur gammal hon där? 30? Ja. Ja, fan, det är över då, vet du. Ja, det är över. Nu kör vi. All right. Ska vi köra? Yep. Bring the house.